9 27 delar. Jag kan ta och förenkla här därför jag vet att 3 multiplicerat med 9 är 27. Så jag dividerar både täljaren och nämnaren med 9. Så 9 delat med 9, det går en gång och 27 delat med 9, det går tre gånger. Så det här är detsamma som en tredjedel. Och en tredjedel kan jag skriva som 3 upphöjt till minus 1. Sådär, så det är svaret i B.